Hej och välkomna till dag nummer av min 23 dagar om Christmas. Och nu så att jag har med mig Moa här. Och vi ska köra en liten, jag ska julsminka henne. Borde jag vara nervös? Nej. Det kommer gå jättebra. Det värsta som kan hända är att hon får en ögoninfektion om några dagar. Du får ju försöka inte peta mig i ögat. Jag ska försöka, jag kan inte lova någonting, men jag försöker. Men hur var det nu, Fredrik? Du hade väl aldrig sminkat någon förutom dig själv? Nej, alltså jag har ju satt på lite concealer eller någonting på någon annan. Concealer? Concealer? Eller liksom lite highlighter eller någonting. Bara typ någon, men jag har ju aldrig typ gjort mer än typ två saker på någon mer. Jag har aldrig sminkat någon överhuvudtaget. Jag är sämst på det. Har du inte typ satt på typ highlighter på någon? Tror det är typ någon bara, hej jag sitter puder ut, här, puder. Jag har försökt att sätta på läsögonfransar, men det har inte gått så bra. Då har människan fått sätta om dem själva som jag. Tänk att vi börjar med Fenty Beauty här på Moa, cause she's a really beauty. Mhm. Listen to what he says. Yes, ja. Du har alltid rätt. Yes, look at that blending. Som inte ens är på. Nej, men lite finns ju bara, måste börja sakta men säkert och bygga upp ett vackert ansikte. Rom byggdes inte på en dag. Nice. Jag har fan hört folk säga det där uttrycket, fast alltså jag... Eller... Jag har det från pappa. Men vem vet, någon gång i framtiden kanske har en framtida make-up-karriär. Ja, men det var det jag tänkte säga. Då är det bara att du börjar nu liksom och träna. Och vem är inte bättre att träna på än på mig? Exakt. Så fina, symmetriska former och hela ansiktet bara smälter ihop. Ja, smälter ihop. Tack. Ska jag ta det som en komplimang? Ja. Jag måste fick en bild framför mig, så ögonen alltid bara. Okej, symmetriska fina former, ja. Där allting bara sticker ut som unik individ. Jag har fått höra att jag har stora ögon. Ja, det har du. Yes. Du får se till vad du kan dutta för hår, för jag vet ju inte, för att jag känner ju inte själv om jag bara boom! Jag tror inte det kan göra ont med en sån där. Trust mig. Oj. Jag kan få det att få smärta om du vill. Damn. Should I be afraid? Yes. Och då är det dags för nästa steg och så har vi concealer. Men eftersom att Moa har inga mörka ringar. Hon har ingenting som vi vill täcka. Så behöver vi inte ta så mycket. För hon är naturlig skönhet. Precis som hon är. Med ihopsmält ansikte. Ja, men jag känner att ett ihopsmält ansikte är den finaste komplimangen du har fått på länge. Ja, men faktiskt, det kan jag inte hålla med om. Ja, liksom, hade någon på att ditt ansikte är så fint så det smälter ihop. Då blir det man kan ju ta det på två olika sätt. Liksom. Verkligen. Alltså, du får se till om du vet att jag ska kolla upp en någonting. Nej. Det är sant, behövs inte här. Nej. Kolla upp. Vad fan? Men varför gjorde du så? Jag sa ju åt mig att kolla upp. Och så direkt efter att man trycker in ögonfransarna och allting i ögat. Jag märker att du inte har smickat förut. Det var... Nej, det kommer gå bättre. Okej, och det här är bara första. Ja, det här är bara steg två typ. Steg tre. Nej, men jag tror på mig. Vad gör du nu? Ja, alltså jag bara undrar. Jag har tagit en borste istället för svampen, för du tänkte ju, för jag tänker att den här är mer pricksäker än svampen, så bara BOOM! Ja. Och sen så har jag den här svarta puffen för att det inte ska bli några fingeravtryck på din hy. Aha, fan smart. Du behöver inte vara rädd, jag vet vad jag gör. Ja, det vet jag. Och sedan så måste vi bejka hennes ansikte lite grann, för liksom vi vill ju inte ha några krakuleringar, fylla linjer och allt möjligt nu. Ja. Liksom har hon ändå så fina linjer så borde inte de smälta ihop till ett helt ansikte, känner jag. Det lite måtta här i livet får det ju vara. Ja, vad glad jag blir ändå. Ja. Vilka komplimanger jag får. Alltså jag känner ju att jag är ju den bästa på komplimanger idag. Fast 19 är så jävla tråkigt att fylla. Ja, men det är inget speciellt, alltså det är inget speciellt med att fylla 19 liksom. Det är ju roligare nästa år. Vad händer egentligen? Liksom man blir 15 blir man ju byxmyndig, men liksom... Ja, men det är inte heller någonting som... Nej, men liksom då liksom...
man kan ju ha det innan, men liksom det är ändå då officiella åldern är, eller vad man ska säga. Mm. Och sedan så blir man ju 18. Det är det allra roligaste. Då blir man ju myndig, får gå ut på krogen, får börja rösta och parta allt möjligt. Sen kommer 19 och bara, fett boring. 20, du får gå till systemet, tror jag det enda som händer, men liksom, ja, det händer ju någonting. Jag vet att vid 23 också så får man typ börja köra vissa bilar typ. Vissa är ju så att man måste vara minst 23 för att försäkring ska gälla typ. Jaha, men jag har ingen koll. Så då såhär, vid 23 får man börja köra vissa bilar typ. Ja gud, vilken koll du har. Ja. Och sen så blir det typ såhär, typ när man är 30 och man har börjat plugga, då brukar man typ vara klar med det. Så typ 30 också är lite milstolpe i livet. Mm. Fast 30-årskris. Nej, men liksom, då är ändå börjat plugga klart. Pluggas klart. Och sen, ja, och sen så kommer ju 65, pensionär, sen kommer döden. Det är inte så mycket mer att se fram emot snart. Det är bara 18, 20, 23, 30 och 65. Ja, men så, döden. Ja, liksom, ja, snart är det bara att se fram emot döden, för det är det närmsta stora som kommer hända. Ja, och liksom ibland så är man bara lite närmare döden när man var... Åh gud, konstigt här kändes. Vadå? Att sminka någon annan, jag kommer... alltså, nu är det typ såhär 5 minuter in. Ja, men liksom... Du har ju inte samma ögonform som jag har. Hur gör man nu? Lösert. Ja, lösert. Ja, men typ man bara... Jag litar på dig. Ja, men det är ju bra. Fantastiskt. Det är bra att någon gör det. Mamma brukar alltid säga, jag litar inte på dig, men du sa att... Jag hoppas att jag inte får ångra att jag sa det där. Ja, men liksom... För att jag menar, du har ju ändå ansikt. Ja, men liksom, jag tror att det kommer bli jättefin, det kommer bli jättevacker. Nu har jag ändå symmetriska linjer som ändå smälter ihop. Och sen är det blod. Da. Men det är död och blod överallt. Men Moa, vill du berätta någonting kul? Vill du berätta hur vi blir vänner? Måste jag tänka igen. För Moa? Ja, men det började ju med att vi började, tror jag, bara följa varandra. På Instagram och sådär. Och sen... I bygdegården i Fyllingarum. Och Fyllingarum, för ni som inte vet det, det är, alltså, typ en, det är där mina kusiner bor. Ja, mitt det... ute på landet av Söderköping. Och Söderköping. Alltså man åker förbi Söderköping så kommer man till Ringarum. Och sen finns det en liten stad, en liten skog i Ringarum. Där ligger Fyllingarum och Fyllingarum har en bygdegård. Ja. Och... Där jag spelade teater. Hur fan vad är det? Jag gjorde ju fan det när vi såg. Kolla, jag var på en sån här, vi hade ju en sån här mordgåta. Och då var jag med och spelade den där mordgåtan. I bygdegården. Och så var du där som gäst. Och jag bara, Eftersom att min moster bjuder ju in på allting som händer. Hon är typ såhär värd på bygdegården. Och hon bara, ja. Så att jag kände igen dig. Och jag kommer ihåg att båda vi kollade på varandra rätt mycket. Så här, fast du vet, vi kollade på varandra och så båda så här bakom blicken typ. Så fort vi fick ögonen så sa vi bara, nej, pizza! Nej, men så här, vi sa ingenting till varandra. Jo, jag tror att jag kom fram till dig sen. För vi typ så här, alltså det var jättesent in på kvällen så här. Och då hade vi så här, du vet, så här, spanat in, inte på det sättet, men vi hade ju så här sett varandra liksom. Och sen tror jag för, nej, vi sa ingenting till varandra då. Men sen ett tag senare så träffades vi på en fest. Och det var då jag bara, visst var det du som var i bygdegården? Och jag bara, visst var det du som spelade? Ja. Och sen så vart vi BFFs. Ja, så liksom, det är min... Best drinking mate. Typ. Ja, men liksom, det är historien hur jag och Moa träffade liksom. Den det roliga var att vi kom inte på hur vi träffades förrän typ ett år efter. Vi bara, hur fan var det nu igen? Ja, för liksom, det var så skevt. Liksom, det är inte liksom, man tänker bara, men just det var i bygdegården. Men liksom, bara, ingen vet var bygdegården är. Man bara, Fyllingarum. Och folk bara, va? Jag bara, Söderköping. Ja, vi är inte de enda i våran krets typ som vet. Vad byggde går när? Ja, och hade inte mina kusiner bott där de bor, då hade jag aldrig vet, för liksom, de bor ju verkligen så här 100 meter från den byggde. Och mina kusiner bor ju också 100 meter ifrån den. Det är därför jag också så här har connection där. För mina kusiner också bor typ 100 meter ifrån bygdegården. Ja, alltså man är ju verkligen uppvuxen i de där områdena. Och sen är det typ så kul att det var första gången jag tänkte på att det var, jag sett Moa där. För liksom, jag tror inte jag sett henne innan någon gång. Man bara, okej. Vi har säkert gjort det, fast vi har inte tänkt på det. Nej, men exakt. Men vill du berätta lite om jultraditioner som du har i din familj? Vi har faktiskt en ganska rolig jultradition. För vi har en tomte. Titta upp. Som är så här av porslin. Och ända sedan jag var liten, för den tomten har en liten lapp på sig med en, vad heter det, så här som rimmar. Med en... Ett rim. Ja, men den, alltså så här, vad heter det för något? Ja, en lång grej i alla fall, en lång text typ som rimmar. Och ända sedan
jag var liten, så har vi alltid haft så här uppesittarkväll dagen innan julafton. Mm. Och sen innan klockan är 12 så en i familjen läser den där dikten, så heter det. Högt för alla andra, och man måste läsa den högt. För att om man läser den dikten så blir den här tomten riktig på natten och går upp och lämnar paket i alla sina strumpor. Och det är någonting som vi kör med än idag. Så på natten, vi brukar alltid ställa fram så här gröt och sånt till den här tomten. Och sen på morgonen så vet man aldrig, för att den tydligen klockan 12 till 1 så här, så vaknar den här tomten till liv. Och så har den en timme på sig att så här, lämna paket och äta och så här. Men det är inte alltid den hinner tillbaka och ställa sig under granen tills klockan har blivit 1. Så jag kommer ihåg ibland på morgonen när jag var yngre så kunde jag vakna och så stod tomten på ett annat ställe. Som mamma hade ställt den på, men det fattade inte jag. Jag tyckte det var skitcoolt, för att den här tomten blev ju levande liksom. Så när man vaknade upp så stod tomten utanför en större och så var man skiträdd. Men man fick paket i strumporna i alla fall. Men det är det som är det viktigaste, så länge man får sina paket. Ja, jag tror jag kan den här dikten. Midvinternattens sköldehorn, stjärnor gnistar och glimma. Alla sova i enslig gård, djupt under midnattstimma. Månen vandrar sin tysta ban, snön lyser vit på julgran, snön lyser vit på taken, endast tomten är vaken. Ja, men det där känner jag igen, så jag måste ju ha hört den någon gång, men jag har inte hört den hos dig. Och sen lite blush, för jag känner att just det, det har inte jag använt flera år. Moa är ju en liten flickig flicka, och hon måste blusha som en liten docka. Hur menar du med att jag är en flickflicka? Moa är den flickigaste flickan jag känner. Ja. Och då måste det visas. I'm like a doll. Sen så får du döma detta 1-10, så får vi se vad du tycker och känner och känner. Känner och känner. Tycker, känner och känner och känner. Jag ger dig 0. Nej, men det var ju taskigt. Nej. Bara från 5 till 10. 0. Nej. 0,5. Men sen är det liksom så här kul, liksom, folk sminkar sig olika. Folk har olika taktiker och sminkar liksom. Kan man jämföra med sina vänner och så, det är liksom, ingen sminkar sig nästan likadant. Nej. Och folk är olika, det är liksom såhär, med concealer och foundation, vi ska lägga concealer först, lägga foundation först, och sen kommer man där och bara, du gör fel! En grej som jag har tänkt på, det är att du inte har gjort ögonbrynen än. Det brukar jag göra direkt efter att jag har fixat foundation. Åh gud, det är typ sista steget. Oj. Jag tror att det är minnet var gjort, man bara, ja, det är väldigt naturligt i fylla. Nej, men alltså nu, på min sminkning. Nej, men det är... Du har faktiskt fina ögonbryn. Tack, jag har ganska grova naturliga bryn, vad man ska säga. Ja. Så jag tänker att jag låter dem ju, jag tänker inte något bra av dem för något bra sönder dem. Det känns ju onödigt. Vart vill jag hålla det? Vart vill jag ta på Moa? Du får ta vart du vill. Vissa ställen är privata. Okej, inte vart jag vill. Kanske inte på kamera. Nej, det får vi ta sen när vi har stängt av. Jag fixar. Nej, för det här är också någonting som är väldigt annorlunda om man kollar på vissa av mina vänner. Jag har ju väldigt naturligt stora ögonbryn och sen så... Moa har ju inte så mycket hårstrån. Eller nopprar du bort väldigt mycket? Jag vet inte. Alltså jag brukar noppra bort mycket typ under. Men inte mycket liksom. Jag drar inte bort för att det ska bli liksom tunnare. Nej. Eller alltså, förstår vad jag menar? Jag nopprar ju bort där det inte ska vara hårstrån. Men inte för att de inte ska bli liksom... Ja, mindre fylliga. Nej, men jag förstår, men liksom... Ja. Men, vad fel! Nej. Fel så. Åh gud, oj, oj, oj. Det där var inte ett oj, oj, bra, dåligt, det var ett oj, oj, bra. Okej. Ja. Ja. Kan du sluta ha ditt ansikte i? Okej! I'm on my way. Komsi, komsi. Oj, det är inga hårstrån att dra i. Men det var som någon gång jag skulle swisha min kompis till 100 kronor och kan trycka nolla för mycket. Man bara, kan jag få tillbaka 900? Jag fick det tillbaka, men hade jag inte fått tillbaka hade jag inte sett oss som vänner längre. Nej, det är så. Det var som min kompis en gång, hon fick så här en swish på typ 10 000 kronor och bara, tack för bultarna. Man bara, va? Vilka bultar? Och så var det fel. Men vi var ju snälla och skickade tillbaka pengarna, för vi tänkte att... Ta det lugnt! Det är bara snöflingorna som attackerar. De är inte farliga. Hur kan du ramla ner?
ser! De sitter med tejp och vi ska köra lite läppar även till Moa så hon ska få röda läppar. Och det är liquid lipstick så det här kan ju bli hur som helst. Och jag har aldrig använt den här färgen så jag visste inte riktigt hur det skulle bli men jag kände att det är mest fräscht. Inte för att jag tror att Moa har någon konstig sjukdom eller har du det? Man vet aldrig. Nej jag skojar, det luktar lite jordgubbar här. Jag bara kände det nu, du luktar jordgubb. Alltså det ser ju ut som en krackhora. Vad säger du? Det är ditt fel, det är du som har sminkat mig som en krackhora. Jag vet! Får jag kolla snart hur jag ser ut eller? Kommer tittarna sitta och garva eller? Nej vi är alldeles strax klara. Bli av med någonting i livet! Okej, vänta. Men det känns så osäkert att du sitter så här och inte har stöd någonstans med din arm utan bara kör lite fritt så här. Kan inte lägga stöd någonstans så att jag i alla fall inte... Nej, nej men alltså, jag kan hålla så här. Så här. När Moa supportar den. Det känns ju inte bättre för att du håller min axel armbåge. Okej, men alltså jag har bara två drag kvar så när jag är klar. Ska jag kolla? Ja. Oh my god! Jävlar! Det är som att man blundar så ser man det är grön, glittrig ögonskugga, det är grönt, det ska vara rött, men jag vet inte varför det inte blir rött. Så liksom, om man tänker härifrån och upp, då är det fint. Sedan så tycker jag så... Det är mina ögonbryn. Det vill du inte se, men liksom hon har lite naturlig highlighter, yes. Hon har allt man behöver, allt som finns. Men jag tycker det är lite dramatiskt, liksom det kanske inte är det bästa jag sett, men sen så klär du grönt. Ja, jag är ju väldigt ovan vid att se mig själv. Om man kollar i helheten, det jag tycker är värst, det är ju läpparna. Annars tycker jag alltid ser ok ut i alla fall. Okej, Moa, om jag ska få en värdering från 1 till 5. Fyra? En fyra? Ja, eller suga lite kotte. Ja, som den crackhora jag ser ut som. Ja, men det var allting för idag. Tack för att ni följde. Och tack för att jag fick hälsa på igen. Ja, det var så lätt att säga. Så får ni gilla och kommentera eller prenumerera. Så hörs och syns vi imorgon igen. Puss och god jul! God jul! Mm.